första montering av en ljuddämpare på ett vapen. Då har du fått in ljuddämparen och packa upp den ur kartongen. Och det jag brukar börja med, den här pipbussningen, ta loss den och se att den går över pipan och ha ett litet lagomt spelrum ungefär där bakänden kommer att sitta. För om den här klämmer så kan man få så kallade värmespridningar, att det bryter i vapnet. Sen i den här förpackningen där har vi ju då en skyddshylsa och en liten fettförpackning. Och det kan också vara bra, titta att gängan stämmer överens så att man inte har fått med sig fel dämpare i, eller köpt fel dämpare. Sen applicera lite fett på gängan. Och den är ju tänkt, fettet är ju till för att använda dels på pipans gänga och sedan i delningen på dämparen så att inte saker och ting fastnar ihop. Och det här är ju inte några stora mängder fett utan bara att det smörjer lite lagomt. Sen monterar vi dämparen. Och det ska gå lätt hela vägen in och så kännas att du får ett distinkt stopp emot ändplanet. Och du sätter fast den med handkraft. Dra åt den här muttern och känner att den också löper lätt så att det inte bryter emot. Sen brukar jag för första gången, är man osäker så titta genom loppet på pipan. Ta ut slutstycket, titta och se så att inte man ser några skuggor utav dämparen. För då kan det vara så att den sitter snett. Men det brukar avslöja sig här också att man ser att det bryter på något sätt. Så där, då är bössan klar för att provskjuta. Och då är det ju så att då man monterar en dämpare så pipans svängningar och den här extra vikten gör ju att du kan få en träfflägesförändring med och utan dämpare. Moderna vapen idag har ganska bra, alltså det brukar inte vara jättemycket men det kan ändå vara en hel del. Men träfflägesförändringen är ju densamma oavsett då du skruvar av och på dämparen. Provskjut på rimliga avstånd och se vars någonstans det tar vägen. Alltså, man börjar inte på 200 meter för att då kan det vara svårt att se vars det tar vägen någonstans. Får du inte ihop grupperingarna, vapnet ska skjuta bättre med dämpare än utan dämpare. Så får du inte ihop grupperingarna, ta isär, börja på felsöka för då är det någonting som inte stämmer i gängningen på vapnet oftast.